Hej! I denna video så får ni äntligen se mig och Emma tillsammans Ja, det var så himla länge sedan. igen. Och jag är så himla glad att vi är tillsammans igen. Alltså, det var, inte för att säga någonting, men det var en viss person som förstörde mellan oss. Ja, det var det. Så det var så tragiskt. Och de här månaderna har vi också varit isär. Men vi har växt som personer på olika håll och vi... Ja. Ja, mycket sånt. Vi har verkligen, det är nytt år och nya möjligheter. Glöm inte bort det. Precis. Det här nya året kommer bli väldigt bra för oss. Jep. Det hoppas vi verkligen. Ja. För i somras var vi bara två, jag Små vet inte, tjejer två som... tjejer som visste inte vad de ville. Alltså de satte sina förhållanden före sin vänskap. Exakt. Och det var väldigt dåligt av oss. Jo, det var det. Så där och det ska vi ge så mycket förändring med oss själva. Japp. Tillsammans klarar vi det här. Ja. Låt aldrig Någon förstöra. någon förstöra en sån fin vänskap som ni har med en vän. Som till exempel jag och Lina har. Ja, Låt aldrig någon gå emellan och förstöra. ja precis. Det jag och Emma har och hade, det var så speciellt. Jag menar, kolla på oss, vi är som tvillingar. Och det är ännu bättre nu allting än vad det var förut. Ja, så vi har verkligen växt som personer. Japp. Och vår personlighet har blivit så mycket Och starkare mognare. och mognare. Så det här är tips. Låt ingen förstöra er vänskap. Exakt. Och låt aldrig ett förhållande komma emellan er vänskap. Precis. Som det gjorde med mig och Emma. För vi pratade För, hellre med våra killar i telefonen än eller med hur? varandra. Vi var hos varandra så det var Pratade. bara, ja, jag älskar dig, min kille. Så våra killar istället för att säga, kolla på Emma. Eller mig. Eller att hon kollar på mig. Det, och såhär, men gud vad fin där. Vi bara skrek till varandra, vi gjorde knappt det. Ja. Men nu har vi förstånd. Ja, vi har så mycket mer förstånd i huvudet än vi hade då. Så kan vi inte göra en video då man kan ställa frågor till oss på Ask Ja, eller någonting? eller hur? Jag har haft Ask ganska länge. Och jag ska ladda ner igen för jag tog bort det för jag har fått så jävla mycket kränkfrågningar. Jag tog nästan livet av mig, men det ska vi inte gå in på. Det var mitt gamla för 2 år sedan. Så på Ask heter jag Nina Strom. Men istället för Ö så är det O. Istället. Och på Ask så heter jag Tunnel Emma med två A i slutet. Så kommer ihåg det här. Nina Ström, fast istället för ett A så tar ni O istället. Och så Tunnel Emma och så två A i slutet. Så vi Gör en kommer. video på frågorna du svarar. Ja. Tiden börjar ta slut så jag måste Ja, skyndas. så men vi ses i vår nästa Ja, tack för att ni video. kollade. I love you guys. Hejdå. Hejdå.